Nu har vi i Jämtlands län 200 naturreservat. Det innebär att nästan 12% av länets yta har någon form av skydd. Och där inkluderas ju även fjällen. Nedanför fjällen i skogen så är det 1,6% av skogsmarken som är skyddad. Länsstyrelsen bildar naturreservat för att skydda värdefull natur och arters livsmiljö. Vi gör det också för att tillgängliggöra naturen så att den blir enkel att vistas i. Vi bygger vindskydd och anordnar grillplatser och bygger spänger. I vissa områden ska det vara mer vildmarkskänsla och då finns det bara en skylt som berättar om vilka naturvärden som finns i området. Skötseln av naturen i reservaten skiljer sig också åt. Ibland ska ett område lämnas helt orört att utvecklas fritt. Ibland behöver naturvärdena skötsel för att bestå, som till exempel naturvårdsbränning, bete eller avverkning av gran för att lövträd ska överleva.